spelar och ni dansar och ni, jag skulle inte säga sjunger, men ni uppträder så ni hetsar upp publiken som börjar dansa med i bild till och med. Det var härligt. Häftigt. Hur är ni? Mikaela, ja. De la Cour, du är ny medlem i Amel Darvers. Välkommen. Tack. Vad handlar den här låten om egentligen? Ja, nu är på. Det vet hon inte. Hon är för ny i bandet. Hon går i vår popstjärneskola, men hon har bara varit precis, med i tre veckor. Till det handlar om det. Jag kan få hjälpa till och lära henne lite då. Ja. Som jag frågade dig igen, vad handlar låten om? Ja, det kan ju handla om Gud och det kan handla om... Det här är falsk godis, bara ni vet det. Inte bara vi som är falska. Jag tycker hon var riktigt duktig. Jag lärde mig en gång i tiden att Candyman betyder knarklangare. Så jag tänkte att ni var sponsrade av något kolumbianskt narkotikaföretag. Det känner inte vi till alls. Nej, gud vad hemskt. Jag tror det betyder hallick. Vilket misstag. Jag tror det betyder godisnamn eller något där. Ja. Det måste vara härligt att vara en sån här grupp just i Sverige. Det är oerhört tacksamt. Det finns mycket att driva med. Vad menar du med det? Ja, jag menar att det är vi så snälla och beskedliga så att det är liksom mycket som man kan skoja med här. Ja, vi är också jättesnälla. Ja, vi är också beskedliga. Och skojiga. Ja, snälla. Alla är skojiga och alla är snälla. Ja. Snälla och snälla är vi. Det är det jag menar, det är därför ni passar så bra. Unga och vackra och rika. För lyfta. För de som inte vet det så måste vi i alla fall berätta den här historien om Army of Lovers som alltså har gjort fullständig kometkarriär. Inte bara i Sverige utan även ute i Europa. Klättra på tyska listan fortare än vad någon annan har gjort med mera. Och tidigare så var det alltså så att La Camilla var den stora kvinnliga stjärnan som var med i Army of Lovers. Och sen så plötsligt så fick hon inte vara med längre. Jag vet inte vad det berodde på. Ja, det är inte riktigt sant. De fick visst vara med, men vi ställde liksom upp vissa villkor och... Va? Man får ställa villkor. Visst får man Nej, men det är inte riktigt så det har gått till. Men okej, det har varit en konflikt i bandet och vi andra i bandet tyckte att det var den bästa lösningen som vi gjorde. Ni andra i bandet, men vad tycker Camilla själv då? Ja, det får hon svara för. Ja, okej då. Camilla, är du här? Förstod det. Förutsägbara! Välkommen, Camilla. Det är inte första gången ni ses, för du är med i hennes modellagentur. Ja, jag känner Mikaela sen förut. Ja. Men nu var det alltså så att häromdagen så stod det i Aftonbladet att du uppträder stupfull och är en personlig tragedi. Och det, var det här är sån här snaskjournalistik. Ja, precis. Mm. Vi ska reda ut det här för alla tv-tittare i Sverige. Ja. Ska vi reda ut det här nu eller? Nej, jag tycker inte. Det är verkligen smaklöst. Det finns ingenting att reda ut offentligt i tv. Det här är någonting intimt mellan oss. Och det är verkligen lågt av dig, Stina, att köra sån här snaskhistoria. För att vi vill ju inte dra upp någon skit om varandra. Vare sig om Camilla Henemark eller om oss eller våra intima historier. Det finns absolut ingen annan. La Camilla heter jag förut, men det kanske är bortglömt. Det är det. Ja, Camilla, jag tycker inte du är La Camilla längre. Jag tycker du är Camilla Henemark idag. Jaha. Det kanske duger det också. Nej, jag tycker inte det duger. Jag tycker ni ska bara riva varandra och slåss. Hej då. Jag hade faktiskt hoppat. Varför ska vi göra det? Jag hade faktiskt hoppat. Jag klarar inte det här längre. Ja, jag tror också det. Man sa att du skulle omfamna mig och allt bra och jag lyckar er. Nej, men jag tycker... Nej, men till er och ni. Vi kommer ju säkert, det vet ju du också. Att vi kommer prata om varandra om ett halvår och kunna se saker och ting nyktert. Men just nu är det här så infekterat, jag tycker det är ganska onödigt. Det är inte pinsamt. Du är kickad för du är dålig. Det är ju bara så, det fattar alla människor idag. Så att, jag tycker det är du som pinsam som kommer hit, Stina. Men är det inte så, eller Camilla, du ville själv träffa den här gruppen. Och jag tänkte faktiskt då så här att det är väl inte så märkvärdigt egentligen. Det händer väl väldigt ofta att band byter medlemmar och sådär. Ja, men det är du som gör det märkvärdigt. Och de brukar väl inte klösa... Det är ju sådana som du och pressen som gör det märkvärdigt. Det här är inget märkvärdigt. Nej. Vi är tre personer som har samarbetat och samarbetet fungerar inte. Och sen är det precis som Alexander säger, det är ett majoritetsbeslut. En person i bandet var inte överens. Och det är ju som med allting, när vi röstar, hela vårt system hänger ju på att vi röstar. Och att Mikaela, jag tror att du gör bäst i att ha samma åsikt som de här herrarna, för annars kanske din karriär blir kort. Ligger jag med och blandar. Nej, men det här är verkligen fånigt. Jag behöver huvudet. Men jag tycker det är konstigt att man, som skolfröken då, så tycker jag det är väldigt konstigt. Måste
Hälsa till mina elever 7B i Adolf Fredrik. Jag kommer att hälsa på er när jag har tid. Äntligen och vettigt sagt det här. Ja, i alla fall. Så det här tycker jag är konstigt människor. Att man drar fram och diskuterar det här i... Det här är ett journalistiskt program. Ja, Camilla kanske ska ta upp, Camilla kanske ska ta upp om den här. Var du köpt de här trasorna någonstans? Är det på H&M? Tystna, Alexander. Jag tycker Camilla kanske kan passa på att tala om var tiara någonstans? Vad det är för sanningar. Om ni har varit kompanjoner så tycker jag att ni kan lite grann respektera Camilla. Det är censurerat. Nej, men vet du vad vi säger? Jag vill ge Camilla en chans. Ja, varsågod. Var tysta så får hon en chans att prata. Nej, men jag vill att hon ska förklara vad det är för... Vad var tysta. Camilla, du kom hit för att du hade någonting på hjärtat som du ville säga till de här grabbarna. Ja, lycka till. Tack. Ja, lycka till själv. Jag hoppas du får en framgångsrik solokarriär och det menar jag faktiskt. Fast det var inte vad du var ute efter. Vi ligger på samma skivbolag så vi måste i alla fall bli sams för det senare också. Vi får se vem som ligger kvar. Ja, det är showbusiness alltihop. Operan, där går det inte heller alltid så oerhört fredligt till. Häromdagen så var det faktiskt slagsmål om biljetterna till Bakanterna, nämligen. För det är så att Ingmar Bergman har regisserat, Daniel Burts har skrivit musiken och Sylvia Lindenstrand spelar Dionysos i denna oerhört populära föreställning som man bara visar 14 gånger. Guden Dionysos, som Sylvia Lindenstrand spelar, har kommit ner till människorna för att hämnas. Det är det handlar om. Och i en scen så ska Dionysos försöka övertala Penteus att klä sig i kvinnokläder. För han ska nämligen ge sig in bland de kvinnliga bakanterna för att spionera.